bra målad mask. Ja, det ja. De får man kräva nästan. Ja. Oj, oj, den sitter! Wow. Han drar in den från hörnet. Vilket mål från Oskar Magnusson. Tobias Leinonen fattar ingenting. Det ser ut som att den ska gå liksom ner i hörnet. Vimmerby kan få att säga till dem. Här öppnar upp sig. Här kommer ett läge för Vimmerby. Och titta på den dragningen! Och så är då Vimmerby i ledningen. Och det är ju makalöst vackert gjort utav Ludvig Wistén. Hammarlund alltså vila två minuter. Bra av Rosdahl. Flod vidare till Komande. Komande skjuter mål! Wow. Vi snackar snabb replik från Västerås. Här har det riktigt bra. Och så kommer skottet i mål. Han sätter den i första stolpen. Liam Howell. Och då är det 4-1 Oskarshamn. Det är Isaksson igen och samlar upp den här punkten. Det är ett bra byte av Isaksson, men då slarvas det rejält. Och då kommer Halestam i läge och gör mål. Ja, vad bra han gör det, och det är 1-1 i matchen. Hampus Halestam.